framåtblickande reflektioner, hur kan Sverige bli bättre? Det är ju det vi alla vill. Och här kan vi återkoppla ganska kort till Kajsas utmärkta introduktion till seminariet, nämligen Sveriges självbild är att vara ett föredöme för mänskliga rättigheter, snabb effektiv klimatomställning och legitima hållbara tillståndsprövningar. Och det vi tycker är väldigt tydligt när vi lägger fram vår forskning som vi gör idag är ju att dessa ambitioner stämmer inte överens med verkligheten. Och att problemen och konflikterna som vi ser idag och som vi har sett en ökning av sista åren kommer inte försvinna med nuvarande politiken. Vi måste hantera de här frågorna, annars sitter vi i träsket i många år fram. Och då var vi ju lite nyfikna på hur ni som anmälde er till det här webbinariet såg på hur bra Sverige är idag innan ni kom hit. Så vi skickade en liten enkät. Alla kanske inte hann få den beroende på när ni anmälde er. Och den är absolut inte representativ på någonting. Vi var bara nyfikna lite grann hur ni resonerar. Och det var 41 personer som svarade. Och här på skalan är alltså 1 dåligt och 10 mycket bra. Och jag måste i alla fall säga att jag var lite överraskad över den här resultaten. Där bland annat alltså många av som svarade är myndigheter och forskare. De två grupperna var överrepresenterade. Men jag hade ändå förväntat mig, det fanns ändå även med bolag och några från med politiska befattningar. Och jag måste säga att den här självkritiken i den här bilden eller synen var mer än jag i alla fall hade förväntat mig. Och det är förstås väldigt positivt för en förändring att man upplever att vi kan göra bättre. För det tror vi verkligen att är fullt möjligt. Vi ställde den andra frågan, hur kan Sverige bli världsledande? Och där sticker verkligen 2 vägar ut i era svar. Den ena är ändringar i lagstiftning och den andra är mer resurser för samebyar. Så om vi tänker på hur skapar man en förändring? Nuläget som Rasmus var inne på är ohållbart för alla aktörer. Den här konfliktbilden och långa överklaganden är ju ingenting som vi vill ha i längden. Och de här svaren från er visar på samma sak som vi har sett på våra workshops och i vår samverkan med aktörerna överlag. Att det finns en ganska bred insikt om problemen. Vi måste göra någonting, det här går inte. Och det är en bra början på och en viktig början på en förändringsprocess. Nästa steg i en förändringsprocess är viljan att göra någonting. Kunskapen om men vad ska vi göra, vad exakt är problemet. Och just vad gäller kunskapsbiten så har vi i våra projekt försökt att bidra med det underlaget. Att peka på var uppmärksamheten behöver riktas. Och syvende och sist så handlar det om beslut om att nu ska vi genomföra den här förändringen. Och vad gäller regelverk och skyddet av samiska rättigheter så är det bara staten som kan fatta beslutet och leda ett sådant förändringsprocess av regelverket. Tack, Kajsa. Och då förstår vi ju, det vet vi från andra stora förändringsprocesser i samhället, att stora förändringar de ger ju osäkerhet för alla parter som är involverade, också för gruvnäringen och för industrin. Och det är naturligt att bevaka sin intresse, för man känner till nuläget, man vet inte hur en ny förvaltning, en ny styrningsmodell kommer att se ut med starka rättigheter för samebyarna och för samer. Det vi lägger fram idag, bygger man vidare på de forskningsresultaten som vi presenterar idag, då är det ju frågan om en maktförskjutning och justerade förväntningar. Det är helt oundvikligt om man ska efterleva skyldigheterna som Sverige har
gentemot samerna som urfolk och samebyarnas rättigheter. Men något som är väldigt positivt är att det finns en probleminsikt, som Kajsa precis sa, visar enkäten det. Och även, som Kristina var inne på tidigare, att många, flera aktörer inom industrin gör ju redan mer än vad lagstiftningen kräver. Det finns mycket att bygga på. Och det som kan ge branschen, gruvbranschen, en ökad förutsägbarhet och legitimitet är ju regeringen och riksdagen. Och vi har ett citat här från en av de workshops som Kajsa nämnde, en representant från ett gruvbolag i 2016, och situationen är egentligen oförändrad. Men personen sa då att vi vandrar i skuggan av den olösta rättighetsfrågan. Det är ju det vi har hört från många representanter från gruvnäringen, att man ser ju problemet, men hur kan vi lösa det? Det är en fråga som måste spelas vidare till regering och riksdag. Kristina, vi hör dig inte. Ja, bra, det är många saker man ska komma ihåg här. På min skärm så syntes inte den bilden som Rasmus pratade om, så att det var Kajsas bild som låg kvar, så jag vet inte om hur det är för er där på andra sidan, men det här var i alla fall den bilden som Rasmus pratade om. Och steg jag fram till den bild som jag pratar till. Så vi har ju passat över då bollen till regering och riksdag, och det händer oroväckande lite här. Jag kommer prata om de här tre punkterna. Vi har ett direktiv som kom i mars som riktar in sig på en utredning över särskilt innovationskritiska metaller och mineraler. Den här direktivet, det utreder inte kopplingen, eller inte tänkt att utreda kopplingen till de samiska rättigheterna och de brister som vi har lyft här. Så att överhuvudtaget så nämns ju behovet av en utredning, där nämns renskötselrätten i en bisats, i övrigt så sägs ingenting. Och det här ska ju då jämföras med den norska utredningen över minerallagen som jag nämnde i min presentation, där skyddet för samiska intressen är en central del av översynen som ska vara klar då i årsskiftet. Sen har vi regeringens svar till SERD som Kajsa tog upp inledningsvis då. Svaret kom från regeringen då i februari i år. Och summeringsvis så anser ju då regeringen i svaret att de ändringar och tillägg som gjorts, och särskilt då från januari 2018 där samråd till exempel är ett krav vid miljöbedömningar, de är tillräckliga. Och konsultationsordningen är det enda ytterligare förändringen som behöver göras här. Och då ska man också komma ihåg att bolagen länge har ju gjort mer, nämligen de har ju redan samrått under flera år här. Och om vi går över till konsultationsordningen då, så ja, tyvärr är det så att riksdagens majoritet inte stödjer den, så man har dragit tillbaka den, och i remissvaren så visas också att en stor del av bolagen och andra viktiga aktörer inom naturresurssektorn då, som inte stödjer förslaget. Och här ska vi då återkomma ihåg att konsultationsordningen är en förutsättning för att Sverige ska kunna ratificera Nordisk samekonvention, eftersom det förutsätts i ett par artiklar där. Och Finland och Norge har sedan länge en sån ordning som jag också lyfte i min presentation. Så det här är oroväckande, som sagt. Och bilden av vad som då faktiskt är möjlig är ganska ensidig. Och här lyfter vi upp ett uttalande som Ibrahim Baylan gjorde för ungefär 3 veckor sedan i SvD. Han säger då om nya gruvor, vi måste ta vårt ansvar. Vi kan inte bara oja oss när vi läser att kobolt utvinns av barnarbete i Kongo. Och det är ju inte Kongo mot Sverige här, utan det finns många fler alternativ än det. Och i förhållande till liksom Sveriges nuvarande regelverk.
vi behöver en bättre svensk lagstiftning som respekterar de samiska rättigheterna, och det är fullt möjligt. Och att ta ansvar innebär ju att vi visar världen att en rättvis mineralpolitik både är nödvändig och möjlig. Och här ska jag också nämna att vi har bjudit in Ibrahim Baylan och hans stab till det här eventet, men han har avböjt. Så att ta ansvar är en viktig del här, och som vi har sagt tidigare, en av våra ambitioner med att hålla den här webbinariet är ju också att visa på att vi har en god bild över vilka problem och vad vi behöver rikta in fokus på och spotlight. Och vi är gärna med och diskuterar sådana möjliga lösningar längre fram.